heter Martin och jobbar med foto och film främst riktat mot actionsport, natur och friluftsliv. Sedan många år tillbaka har jag varit kund hos Scandinavian Photo som hjälpt mig på olika sätt när det kommer till tekniken, tack vare ett brett utbud av produkter och kunnig personal. Jag arbetar ofta i utmanande väderförhållanden och i svåråtkomlig terräng. Senaste åren har jag exempelvis jobbat på olika vinterexpeditioner, vilket ställer stora krav på min utrustning som ofta utsätts för stora temperaturskillnader och väta. The Arctic 12 var en expedition där vårt mål var att klättra upp på Sveriges samtliga 2000 meters toppar och åka skidor från dem. Och allt det här skulle göras i en sammanhängande resa utan några motoriserade fordon där all utrustning drogs i pulkor. Och vad vi vet har ingen annan gjort det här tidigare. Som ensam fotograf var mitt uppdrag att regissera och filma material för en dokumentärfilm om den här expeditionen samt ta stillbilder för artiklar och sponsorer. Att göra både stillbild och film som solofotograf är ofta en påfrestande uppgift, men med bra teknik så går det i alla fall lite lättare. Min primära kamera för den här typen av uppdrag är en Canon R5 som jag tycker levererar jättebra kvalitet för både stillbild och film. Och den har hittills klarat hårda och kalla väderförhållanden väldigt bra. Batteritiden, den är bra, det går snabbt att växla mellan foto- och videoläge och möjligheten att göra timelapse är också en klockren funktion. Optiken jag hade med mig var bland annat 7200, vilket är en av mina favoritgluggar. Speciellt RF-versionen då, som är både mindre och lättare än EF-versionerna, vilket är väldigt tacksamt när man är ute till fjälls. Så hade jag med mig en 50mm 1.2 för mörkare förhållanden eller intervjusituationer. Och en 16-35 som gillar främst att använda när man befinner sig på smala bergskammar eller går i replag. The Jubilee Expedition var en annan expedition där vi drog väldigt mycket pulka och det handlade om att återskapa Adolf Erik Nordenskölds expedition på Svalbard för 150 år sedan. Och tillsammans med ett forskarlag samtidigt genomföra olika studier att jämföra med Nordenskölds upptäckter. Mitt jobb här var Director of Photography. Vi använde bland annat Sony A7S 3, Sony A7 R4 och DJI Mavic 2 Pro. På den här expeditionen var vi 3 fotografer totalt, varav 2 på film och 1 på stillbild. Så den vanligaste frågan jag får angående såna här expeditioner, det är hur vi gör med batterier. Och båda de här expeditionerna som jag pratat om var cirka en månad långa i arktisk klimat, ibland med temperatur ner mot minus 30. Och batteritiden blir ju helt klart sämre när det är kallt, så därför ser vi till att ha dem nära kroppen. Och även ha powerbanks som vi kan ladda med solpaneler. Det är alltid en avvägning i hur mycket grejer man släpper med sig. Man vill ju vara så lätt och smidig som möjligt såklart, samtidigt som man vill ha så högt produktionsvärde som möjligt. Men 2 kamerahus tar jag alltid med mig för att ha ett som backup eller kunna filma med den andra samtidigt som man kanske gör en timelapse med den andra. Drönare. Jag gillar Mavic Pro-serien för den har ställbar bländare. Jag gillar också att ha GoPros till hand för de är små och lätta och man kan jobba med ibland med lite kreativa vinklar eller ibland kanske du inte kan filma på något annat sätt. Eller ifall det är någon vinkel du vill göra som är för riskabel eller för knepig att göra med en vanlig kamera. Sen såklart ett stativ, gärna i kolfiber, för att spara vikt. Organisering är ju A och O när man är ute på det här sättet. Och man har redan så pass mycket utrustning att hålla reda på utöver all foto- och filmutrustning. Därför gillar jag att till exempel ha såna här olika fickor. Batterifodral. Minneskortsask. Och fickor med olika fack som underlättar arbetet i fält väldigt mycket. Mitt samarbete med Scandinavian Photo har varit väldigt bra tack vare kontakten med en key account manager. Susanne på Scandinavian Photo är verkligen en klippa och jag har fått mycket bra teknisk rådgivning men också jättebra hjälp med leveranser, ibland med korta ledtider.
För mina behov täcks teknikutbudet väldigt bra. När jag har möjlighet att besöka en butik också så har jag tyckt det varit, jag har fått bra hjälp, jag har fått testa och känna på grejerna. Som frilans kan ju projekt komma in med väldigt kort förvarning, och finns det då speciella teknikbehov så är det väldigt viktigt att det finns plats innan produktionsstart. Och där är jag väldigt glad att jag har en personlig kontakt på Scandinavian Photo som jag vet gör allt de kan för att hjälpa mig.